Lovar du? Inte en droppe. Nej, inte nu. Jag kan inte stanna hos honom längre. Far, kan far hjälpa mig med pengar? Du ska stanna till döddagar. Och vad fan håller du på med? Fotograferar. Du är inte riktigt klok. Oj. Maria ska få betalt. Som ett minne. Inte alla har gåvan att kunna se. Kameran, den ska väcka härifrån. Nu. Nej! Kameran tar du inte! Va? Må jag be en förlås om sand? Jag vill inte ha den längre. Det är som om bilderna tar över. Jag glömmer att vara mor. Du ser en värld att utforska. Det finns ingen väg tillbaka. Piff-paff.